Från det ena till det andra. Väntar du besök? Nej. Ja, för annars hade det redan varit här. Två militärer. Militärer? Ja. Vad fasen vill militären med? Ja, vi ska ha en militärförläggning här på din gård. Vad säger du? Vi ska ha en militärförläggning här på din gård! Jag vet vad du säger. Vet ni vart den där vägen leder? Den där vägen? Ja, den leder hit till gården. Fel. Den leder från gården. Försvinn härifrån omgående från mina ägare. Ta det lugnt, gubbe. Jo, det är så här förstår jag, att jag har blivit utsedd att organisera hemvärnet här på trakten. Och du ska bli min biträdande troppchef. Nej, nu, nu måste jag sätta. Det kommer nej, att gå alldeles nej, det går inte, nej. Nej, hörru du, jag har skoskav. Och jag är plattfot. Klumpfot har jag också. Och skotträdd. Och hörru, ja, rabies har jag också haft. Han sa den är ganska knapp, den lönen vi får. Så vi kan nog inte ha något bröllop i år. Men det är detsamma för han är min soldat. Någonstans i Sverige. Då har jag tänkt, förstår du, att när du kommer ner till handelsbotten igen. Då tycker jag att du ska ta och skicka hit springpojken med ett halvt kilo salt. Det var det värsta. Efter två års förhållande. Snudd på intimt. Ett halvt kilo salt. Det var det grövsta. Nej, det ska vara det finaste. Saltet alltså. Vad är det som förs igår här? Ja, vi kommer ju inte utanför spärren helt enkelt. Vem har hittat på det här? Ja, det har din egen lilla gubbe till man. Har Nils-Erik? Jag ska i alla fall ut. Det står en militärvakt på vägen med bajonett på bössa. Och för en gångs skull så tror jag inte att du får din vilja fram. Ja, men det är ju fruktansvärt. Vad ska kärringarna säga? Och vad ni ska snacka om dig, Matilda. Det här måste ordnas. Jag ska prata med Nils-Erik. Nu får han sina fiskar varva.